Och välkomna till den 18:e delen i samhällskunskapsserien och den första som handlar om massmedierna. Det kommer bli den första av två, där nästa avsnitt kommer handla mer om lagar och regler som styr massmedierna. Idag ska vi prata om massmediernas roll i en demokrati. Och vi kommer börja med vad som skiljer massmediernas roll i en demokrati från massmediernas roll i en diktatur. Och sen kommer vi lyfta fram några viktiga punkter. Denna presentation vänder sig i första hand till samhällskunskapskurserna 01B och 1A2 på gymnasienivå. Så, som sagt var, i en demokrati så spelar ju massmedierna en central roll. Och vi har tidigare konstaterat att två utav fyra grundlagar i Sverige handlar faktiskt om massmedierna. Grundläggande egenskaper för en demokrati är ju yttrandefrihet och tryckfrihet. Och där är massmedierna ett medium för att uttrycka både opinion och sprida den. Så att det finns en anledning till att massmedierna ofta förknippas med en demokrati. Nu vet ju alla att det naturligtvis finns massmedier även i en diktatur. Den skiljer sig ifrån massmediernas roll i en demokrati. Ett utmärkande drag för massmedier i en diktatur, som Kina till exempel, numera i princip uteslutande i Ryssland, så är massmedierna diktaturens, regimens megafon. Det är bara regimens åsikter och version av verkligheten som får spridas i massmedierna. Och det finns alltså en anledning till att det första, eller bland det första, som brukar attackeras i samband med till exempel en kupp är massmedierna. Den här bilden är från Vilnius 1991, när ryska styrkor försökte att återbörda Litauen till någon form av Sovjetunionen efter att man frigjort sig året innan. Och andra sidan, när Rumänien och det rumänska folket gjorde revolution mot regimen Ceausescu, så gjorde man det i direktsändning i TV. Så att massmedierna spelar en roll och diktaturen försöker ta kontroll över massmedierna för att styra medieutbudet och informationen enligt sina egna åsikter. Och vad är det då som är så farligt i en demokrati ur ett diktators eller en diktaturs perspektiv? Jo, en uppgift som massmedierna har i en demokrati, det är att informera. Och det är kanske det man tänker på i första hand. Att händer det någonting, informerar massmedierna om det. Så att informationsuppgiften är central för massmedierna i en demokrati. Och tanken är ju att man ska kunna bilda sig en uppfattning om vad som händer i världen för att kunna fatta ett beslut. Kan man inte veta vad som händer runt omkring i samhället eller i världen,
då kan man ju inte heller fatta beslut och då kan man inte göra rationella val. Så att någonstans ifrån måste man få den information som man kan grunda sina ställningstaganden på. Idag är det betydligt mer komplicerat än på den tiden när vi hade det så kallade gammal media bara, radio, tv, tryckta tidningar, tidskrifter. Med internet så är ju utbudet oändligt mycket större. Men principen är densamma. Vi måste kunna få information för att kunna fatta rationella beslut. Så informera är en grundläggande uppgift massmedia har i demokratin. Men massmedia kommenterar också om informationen var neutral. Där strävar massmedierna från att ge neutral information, att förmedla vad som faktiskt har hänt. Men ofta kommenterar massmedierna också det som har hänt. Man förklarar, man ger analyser, man ger kanske inte så mycket egna perspektiv som en egen förklaring till vad som har hänt och som en analys till händelsen. Och då går det ju från ren objektiv rapportering till mer kanske subjektiva analyser och tolkningar. Där en analytiker kanske skulle säga en sak medan en annan analytiker kanske skulle säga en annan sak. Men det är för att hjälpa oss att ta ställning. Och läser vi tillräckligt många analyser så får vi en tillräckligt bred bild av vad som har hänt och kunna förstå och ta ställning. Så informera, kommentera. Men också granska. Massmedierna granskar vad som har hänt eller vad som händer i samhället. Det här exemplet är från Sveriges Radios granskande. Man brukar prata om grävande journalister, granskande journalister. Deras program Kaliber som har gjort ett avslöjande. Och syftet är ju helt enkelt att granska makten. I det här fallet så är det i Karlskrona kommun, en chef i kommunen som man har granskat. Men det kan ju vara vad som helst i samhället. Det kan vara en institution eller en företagsfråga eller något annat. Att kontrollera, kolla, att se vad är det som har hänt och vad är det som händer egentligen. För att återigen vi ska veta och ha möjlighet att ta ställning. Men också för att undvika korruption och brister i samhället. Om politiker, företagsledare, andra vet att man kan bli granskad, ja då håller man sig lite i skinnet kanske. De här tre uppgifterna, informera, kommentera, granska, är centrala och kanske det man tänker på i första hand. Men massmedia fungerar också som en mötespunkt mellan olika grupper och intressen i samhället. I massmedia så kan man mötas, diskutera, debattera olika perspektiv som man kanske inte gör annars i samhället. De som är för privat personlig assistent och de som är för statlig personlig assistent kanske inte möts på de vanliga arenorna, men i massmedier kan man mötas.
och återigen underlätta för oss medborgare som ska ta ställning i en demokrati för vilket alternativ som vi tycker är centralt. Och det som styr vad massmedierna får göra och framförallt som ger den här öppenheten och möjligheten, friheten för massmedierna att agera i en demokrati som Sverige, det regleras av de lagar och regler som omgärdar massmedierna, vilket vi kommer att prata mer om i nästa del.